Tretia de femton eller femtia tretton, som ni ser kanske baklänges. Det är en låt. Du har 15% chans att vinna i större. Hur många lotter och hur många vinster kan det finnas i lotteri? Ja, det beror på. Så om ni har 100 lotter, så får ni 15 vinst. Om ni har 200, naturligtvis, lotter, så får ni 30 vinst. Så det beror på hur många lotter är det. Har ni bara... Vad mer då? Sen fortsätter man, har ni 300 lotter, så har ni 90 vinst. Och sen fortsätter ni varje gång. Så 1000 till exempel, så ni måste ha 150 lotter. Ni måste ha 150 vinst. Så...